Enhörningen Luna och resan till drömmarnas land. I en förtrollad drömvärld, skimrande i ett kaledoskop av regnbågsfärger, bodde en unik enhörning vid namn Luna. Denna enhörning var inte som de andra, Luna hade ett lysande, magiskt horn som inte bara glimmade i månens sken utan också gav henne den ovanliga förmågan att sväva i luften. Men djup inuti sitt hjärta bar Luna på en brinnande längtan. Hon sökte efter drömmarnas land. En mytomspunnen plats där verklighet och fantasi flätades samman och alla drömmar kunde bli sanna. För att nå detta nästan otillgängliga mål sammanförde Luna en grupp av exceptionella djurvänner, var och en utrustad med sina egna fantastiska egenskaper. Uggla, vis och insiktsfull, med en oslagbar förmåga att se klarhet även i det mest förtätade mörker. Hennes vishet var som en fyr i natten. Räv, listig och kvick, ensam mästare på att lösa intrikata problem och finna gömda stigar i det osynliga. Björn, storslagen och trygg, en orubblig beskyddare som kunde möta de mörkaste faror med en rofylld styrka. Apa, lekfull och kvick, alltid redo med ett skämt eller ett busigt upptåg, hon kunde lätta upp även de mest ansträngda stunder med sitt glada skratt. Påfågel, klok och seende ägare av en nästan övernaturlig förmåga att skymta in i framtiden. En guide genom tider ännu i Komna. Tillsammans påbörjade de denna episka resa, en resa full av utmaningar och äventyr. Den dimmiga dalen. Luna och hennes tappra vänner nådde först den dimmiga dalen, en plats insvept i ett mystiskt dis där sikten var så begränsad att inte ens en enhörningshovsyntes. Dalens dimma var som en tjock, kylig slöja och vägen genom den var en gåta. Ugglan, med sin exceptionella syn och intuition, blev gruppens ögon i mörkret. Hon flög högt över dimman, ett spöke i natten, för att hitta en säker väg och ropade instruktioner till sina vänner nedanför. Deras framgång i dalen krävde oöverträffat förtroende och ett samarbete så tätt att det kändes som om de alla delade ett hjärta. De rörliga floderna Nästa utmaning var de rörliga floderna där vattnets virvlande strömmar rörde sig i oförutsägbara mönster, som om de dansade till en osynlig musik. Floderna hade sina egna rytmer och ändrade ständigt kurs. Räven, känd för sin list och smidighet, blev deras guide. Hon hoppade fram och tillbaka över stenar och flytande stockar, en dans med faran, för att finna den säkraste vägen över. Med hennes agila rörelser och snabba tänkande lyckades hela gruppen korsa floderna utan att falla i vattnets kalla famn. Berg av gåtor Berg av gåtor var en mäktig utmaning, ett levande berg som talade och ställde gåtor till alla som försökte passera. Endast de som kunde svara rätt kunde fortsätta sin färd. Här kom apans lekfulla natur och skarpa intellekt till sin rätt. Med skratt och skämt löste hon en gåta efter den andra, och berget, nöjt med hennes intelligens, öppnade vägen. Hennes kvickhet och humor lyste upp stämningen och förvandlade de svåraste gåtorna till lekfulla utmaningar. Skogen av skuggor I skogen av skuggor, där mörka skuggor verkade röra sig som levande varelser, ställdes gruppen inför risken att bli vilseledda. Björnen, med sin imponerande närvaro och beskyddande instinkt, skapade en trygg passage genom skogen. Hans djupa brummande och stora gestalt skrämde bort skuggorna och såg till att ingen ur gruppen gick vilse eller blev övergiven i mörkret. Framtidsdalen Framtidsdalen var en mystisk plats där tid och rum tycktes stå stilla, ett landskap där framtiden och nutiden kunde flätas samman. Påfågens unika förmåga att se in i framtiden blev här deras räddning. Hon visade vägen genom att förutse vilka stigar som ledde rätt och vilka som var bedrägliga. Med hennes vägledning undvek gruppen de listiga fällor som dalen gömde. Efter att ha övervunnit dessa utmaningar fortsatte Luna och hennes vänner sin resa, nu ännu närmare drömmarnas land, men medvetna om att fler prövningar väntade på dem. Speglarnas labyrint Nästa på deras väg var Speglarnas labyrint. En förvirrande och desorienterande plats där väggar av speglar skapade en oändlig labyrint av reflektioner. I denna värld av spegelbilder var det svårt att skilja verkligheten från illusioner. Luna blev snart desorienterad, men Ugglans visdom och skarpsynt blick lyste igenom. Hon flög högt över labyrinten och gav tydliga instruktioner för att leda vännerna genom de bedrägliga spegelpassagerna. Skrattet stal. Efter den utmanande labyrinten nådde de skrattets dal, en plats där luften ständigt ekade av skratt. Det var en plats som smittade alla med ett oupphörligt fniss, vilket gjorde det svårt att hålla fokus. Men här kom apans glada natur till undsättning igen. Med sin humor och lekfullhet hjälpte hon gruppen att anpassa sig till dalens glädjefyllda atmosfär och de kunde fortsätta sin resa med hjärtan fyllda av skratt. De viskande skogarna. De viskande skogarna var nästa hinder, en skog trädens blad viskade hemligheter och förbannelser. Många resenärer hade förlorat förståndet av att lyssna på de oändliga viskningarna. Men björnen, med sin stabila och lugna natur, hjälpte gruppen att behålla sin fokus och ignorera de frestande viskningarna, vilket ledde dem säkert genom skogens mörker. Tidsklyftan. Slutligen nådde de tidsklyftan. En surrealistisk plats där tiden rörde sig antingen för snabbt eller för långsamt. På Fågeln, med sin förmåga att se framtiden, guidade gruppen att navigera genom de skiftande tidsströmmarna och undvika att bli fast i tidens virvlar. När de äntligen kom ut ur tidsklyftan, möttes de av den strålande skönheten i Drömmarnas Land. Här, i denna underbara värld av fantasier och drömmar, kunde Luna och hennes vänner äntligen vila och njuta av de belöningar deras långa resa och hårt arbete hade fört med sig. De hade lärt sig att varje utmaning på vägen hade stärkt deras vänskap och att de tillsammans kunde övervinna även de mest skrämmande hindren.